Malmösonen Björn Ranelid är en av Sveriges mest kända författare. Som ung spelade han fotboll i Malmö FF, men sen tog kärleken till orden över. 1983 debuterade han som författare och har fram till idag gett ut 30 böcker. 1994 belönades han med Augustpriset för romanen Synden. 2012 debuterar han i Melodifestivalen tillsammans med sångerskan Sara Larsson från Ystad. Miraklens tid är inte förbi. Ja, det kommer bli bra. Ja. Herregud. Det blir bra. Melodi nummer 8. Mirakel. Björn Ranelid och Sara Lee. Kärleken är ett mirakel som besegrar allt. Kärleken har världens största händer, men den väger ingenting. Kärleken färdas utan visum, utan pass i alla länder. Kärleken är en lekplats för barn. Kärleken, vilken kraft! Kärleken är den första atombomben. Detta under, detta mirakel. Ja, yeah! Nu skjuter vi iväg pilarna! Kärleken är det största miraklet. Kärleken, kärleken, detta under. Att leva är att simma förstande jag, till stranden du, i havet vi. Kvinnan avstår från mannens säg i mer än 60 år, så dör hela mänskligheten ut. Detta under, detta mirakel. Ja, så är det! Kärleken stavar aldrig fel. För den behärskar alla språk. Kärleken lutar som gamla skrivstil på väg till graven. Kärleken, vilken kraft! Kvinnan är det första könet. Glöm inte det! Ett mirakel som kallar kärleken. Ett mirakel. Ett mirakel. Kärleken, kärleken, kärleken. Oj, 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 oj. Nu kommer kärleken. Nu kommer soldaterna. Nu kommer armé. Herregud. Herregud. Mirakel. Wow, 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 wow. Ja, ja, ja.